För drygt 2 år sedan presenterade Volvo den här experimentvagnen, en säkerhetsbil som skulle vara ett slags rullande laboratorium. Det är erfarenheterna från den som ligger bakom den nya modellserie som nu släpps ut, och släktskapet med säkerhetsbilen är klart märkbart. Och när den nya Volvo 242, som den nu ska kallas, introduceras kommer priset att ligga på 26 900 kronor. Volvo 264 med en ny V6 på 140 hästkrafter lanserades samtidigt som 240-serien. Och 1975 presenterades modellen som femdörrars herrgårdsvagn, Volvo 265. På Genevesalongen 1977 presenteras Volvo 262 Coupé. En exklusiv modell som monterades av den italienska karosserifabrikanten Bertone. I utrustningen ingick bland annat läderklädsel, luftkonditionering, elektriska fönsterhissar och elmanövrerade backspeglar. Motorn var densamma som i de övriga 260-modellerna. 6600 bilar tillverkades fram till 1981. Volvo 240 intog en tätposition på säkerhetssidan och valdes 1976 till normbil av USA:s trafiksäkerhetsverk. Och på miljösidan var 240 först i världen med katalytisk avgasrening. 1985 fick 240-serien ny front, baklucka och motorhuv. Drygt 2 800 000 bilar i 240-serien hade tillverkats när den sista rullade ut ur fabriken i maj 1993.